bak mot Jens Löke och det blir en chans framför mål. Björkung får tillbaks den. Två räddningar därifrån. Vinner den tekningen, Liljendal. Ja, han skickar in den pucken och det är mål. Ja, det kommer från ingen vinkel alls. Tobias Liljendal hittar rätt. Persson får på avslut därifrån. Retur kommer och han har den sen. Emil Gitt. Kommer avslutet i mål. Johan Persson utjämnar. Kommer kvickt efter den här tekningen. Johan Jonsson. Trampar nu Ludvig Nilsson in. Kommer till avslut också. Och det är 2-1 för Timrå. Ludvig Nilsson. Det är ett powerplaymål. Men det är också ett solomål. På det här. Läge här nu för hemmalaget och skottet utanför. Men pucken hamnar sen hos Dahlén. 3-1 läge. Och skottet utanför av Björkung. Bak mot Jens Westin. Nu är det 5-4 och han skjuter Dahlén och där räddar Gidskog. Kan sen mot mål. Och nu är de 5 på isen. Målvakten är plockad. Och den skickat mot mål. Och pucken är där! Det är utjämnat till 2-2. Ja, det trodde vi inte med dessa utvisningar på slutet. Och det är bortdömt. Ja, visas det att det är en handpassning. Som en passning måste man ju säga i den situationen, utan den tar ju på honom. Här kommer målet istället i den öppna kassen med 15 sekunder kvar. När målvakten var plockad och de chansade på nytt och det blir inga. Och där är matchen slut och Timrå vinner med 3-1.